ungefär fram till den här helgen så var Volkswagen det företaget i världen som lade mest pengar på forskning och utveckling. Så är det inte längre. Nu är det Amazon som är kung på den kullen om vi säger så. Research and Development, forskning och utveckling är jätteviktigt för företags överlevnad. Tittar man på de 500 största företagen i USA så av de företagen som investerar mest pengar i, i forskning och utveckling så ligger Amazon etta. De lägger 16 miljarder dollar på detta. Tvåa kommer Alphabet, företaget som vi tidigare kände som Google. De lägger eh, 14 miljarder och sen kommer Intel, processortillverkaren 12,7. Microsoft 12,3. Apple bara 10 miljarder, bara 10 miljarder. Sen kommer konventionella företag som inte räknas som tech och internetföretag. Där kommer Johnson Johnson, General Motors, eh, Pfizer, läkemedelsföretaget Ford. Sen kommer lite tech igen, Oracle, Cisco, och sen läkemedelsföretag Merck och sen kommer Facebook 5,9 miljarder bara. 5,9 miljarder dollar bara i forskning och utveckling. Och det, här är, det här är spännande och intressant för att Amazon till exempel har fått väldigt mycket stryk under många år för att man inte gjorde vinster. Alltså man omsatte hur mycket pengar som helst, man expanderade till många marknader och man utvecklade sin produktportfölj. Men man gjorde ingen vinst sa folk och så pekade man lite fingran på dem. Nej det tror fan att man inte gör vinst när man lägger 16 miljarder dollar på forskning och utveckling. Det är som enskilt företag mer än vad hela Sverige lägger på research and development. Vi lägger ungefär 14 miljarder om året. Nu är det här siffror som är svåra att väga och mäta mot varandra och sådär. Och vi ska ha väldigt klart för oss att Sverige lägger mycket pengar relativt sett på forskning och utveckling. Jag tror vi ligger någonstans på, vänta ska vi säga här. Vi ligger på ehm, 3,1% av vår bruttonationalprodukt går till research and development. Att jämföra med USA som bara ligger på 2,7%. Men problemet är att i faktiska tal blir det här stora skillnader. Och du behöver pengar för att kunna göra R&D. Ett stort företag som jag jobbade med bestämde sig för att man behövde satsa mer på R&D Och då sa man så att istället för att bara tillföra mer pengar där så säger vi så här att vi tittar på den budgeten vi har idag för drift. Och det var då ett antal miljarder. Och så säger vi att vi ska lägga lika mycket pengar på forskning och utveckling. Och poängen ska vara att vi ska nå ett minst 50-50-läge. Alltså lika mycket som vi lägger på att köra den maskinen vi har idag, lika mycket pengar ska vi lägga på att utveckla framåt. Och då gärna i relativt stora språng också. Alltså att man hittar en tvåtakt. Där en del av forsknings- och utvecklingsbudgeten handlar om att man skruvar på den maskinen man har. Och annat handlar om att man försöker hitta en helt ny maskin. Så ta Amazon till exempel, de är ju nätbokhandel. De, de började ju med att de sålde böcker på nätet. Och för att kunna göra det så behövde man, tyckte man då, en bättre teknisk plattform. Och Den tekniska plattformen, den utvecklade man själv, man lade mycket pengar på den, det tog tid att komma dit. Men idag är Amazon Web Services den delen av Amazon som man tjänar mest pengar på. Alltså den plattformen som man utvecklade själv har man nu produktifierat sedan ett ganska stort antal år tillbaka och säljer till andra att köra sina services. Alltså, jag vet inte hur stor andel, men en, en försvarlig andel av allting som händer på internet rullar på Amazons webbplattform. Och det är resultatet av forskning och utveckling. Och det enda jag tror vi behöver ta med oss ifrån det här liksom och, och klura på, det är den här, den här idén om att vi inte är alldeles för upphängda på att köra mjölken. Utan att vi verkligen hittar sätt att, att utveckla framåt också. Och det gäller inte minst oss personligen. Jag menar, det är klart att vi behöver mat på bordet och att vi behöver tak över huvudet och, och bensin i bilen, om det är nu vi behöver. Men jag tror också att vi kan hitta sätt att investera i oss själva. Alltså att, att att investera lite tid och energi och kraft och resurser i ett eget forsknings och utvecklingsarbete. Vad skulle du kunna göra bättre i ditt liv? Kan du inte bara klura på det idag? Låtsas att du är Amazon och att du, att du, liksom ska, att du har den här framtidsblicken. Investera i dig själv. Forskning och utveckling på personlig nivå. Det kör vi idag.